Lil Abata, tá falha essa já da mão. O meu tá suet in leg fra. Oh! Nei, oi, så så inte så bruksläran för det brottsparti. Det är en hand som är att ta. Ta en av föringen om en Josefi, just shot out. Arne Bolter fer från honom. Så sitter han och han skorar tryggt ut till vänster. Råe fer ut till höger. Och det är alltså Tomer Josefi, nummer 14. Han har lagt trusa lite här åtta. Han har spelat i 35 minuter av förra hållet. Utfört där. Så där kommer han till Joppar. Langa var fram till Jon. Åh, gott kommer mitt lär. Och så skulle gräva ner. Så vänk, Mats Mikkelsen! Det var långt och så inne ballen över Hilton och släpper skott. Målet! Mats Mikkelsen! Driver och driver och driver och driver värpelan nu vid någon så en hängslig hel Elring till så kör han. Blev Hilton helt av Myers och blev det straffe men han fick prikan in fram vid Valverian om som han inte förgjort och så är det ett ett. Det är så lite här, gott spel av föregången. Här var färdig och bollen nice ner. Släppa ganska ut inlägg i Eisne, Stefan. Lite annan för det. Och Malmö missar han i målet! Malmö missar inlägg i Lujka och så in ett. Åh, jag vet inte om Stefan vill rekrytera för detta målet. Två ettlöföringar och... detta var så klart, detta var så. Åh, så vinner Gubaltan i alla fall. Jag tror att han får ta med det. Åh, tjottarna i målet! Det är tröja tillföringar, tryggt och ettla ej. Och det knusar Israel och hemmavattnet. Han såg och gör det, finns ju mot det, jag tror jag är tapp. Och Israel har sett nu till att gå och banka där. Tröja ett av svankaskläder. Fantastiskt!